Jag vet inte, ni kanske har varit med på senaste åren och lite skador och så här grejer. Och, det vart lite konstigt där faktiskt. Jag kände väl inte direkt tillfreds med mig själv där. Man kände sig att man kanske... Sina lagpolare kändes som man är lite dum emot i och med att man hade kontrakt och de tyckte att man kanske skulle spela. Men samtidigt så visste jag att jag måste få reda på fötter, i ordning fötterna innan jag kan göra det jag vill på isen. Annars det gick inte, utan jag höll på så där tycker jag några år innan och inte hade något stämma överhuvudtaget. Och då tyckte jag inte det var något kul. Det var ett hårt beslut, det måste jag säga. Ja, det var inga roliga dagar när det där kom upp. Men jag stod för min beslut i alla fall, utan det fanns ingen återvändo. För mig personligen så måste jag göra det där, och då får folk säga vad de vill. Det var min hälsa och det har ingen annan med att göra överhuvudtaget. Och känner jag att jag måste ta break, för att jag hade just opererat mjälten där också och kände mig inte fullt fräsch. Och då får folk säga vad de vill om inte jag ska spela eller inte. Det får de ha en uppfattning om. Men att det rör mig inte i ryggen att jag ska ändra mitt beslut bara för att någon annan säger någonting.